Jaha, Jonas Engström, IK Oskarshamn. Du har hamnat där i år nu, men hur har er för säsong sett ut? Den har sett bra ut. Vi har haft en bra sommarträning, ett bra fysupplägg. Så att vi ser jättebra tränade ut, hela gruppen. Truppen är stort alltså. Hur ser den ut? Det är massor med nytt folk. Det är mycket nya spelare. Men nu inte vi spelar med fel så är det 15 nya spelare kanske. Vi har en ganska ung lag. Men väldigt skickligt lag. Väldigt spelskickligt och snabbt lag om man säger så. Många kvicka spelare. Ja. Ni har kört några träningsmatcher, hur har de sett ut? Upp och ner, blandade resultat, även fast vi har vunnit 4 av 5. Ja. Vi har varit på en turnering och spelat i Ronneby, som vi vann. Sen har vi haft 2 andra matcher också, som har 3 andra matcher som har sett helt okej. Okay. Vi har en match imorgon, eller Karlskrona hemma. Lagkapten, nya laget så här. Hur blir man här? Hur blir det? Ja, jag har gjort någonting bra. Jag känner att känner jättestolthet för att få en kapten där. Det är någonting som jag trivs med idag. Jag tycker att jag får med mig gruppen på ett positivt sätt. Bra sätt jag driver gruppen och jag känner mig väldigt hemma med det. Förväntningarna inför säsongen, vad var det? Hur då? För din egen del? Min egen del hoppas jag att jag ska kunna ta nästa kliv i min karriär, min utvecklingskarriär och fortsätta den här resan på vägen liksom mot mitt mål och mina mål. Men fokus är utveckling. Mm. Förväntningarna slash målsättningen för laget då? Mm. Givet topp 8, utan tvekan. Vi har absolut material för det. Vi kommer att, som man säger, vi har kanske inte de största förväntningarna på oss här kring media och sånt. Men jag tycker laget ser bra ut och topp 8 är absolut. Så att, det är bra. Vi önskar ett stort jättelycka till med det. Tack. Tackar.